ekonomisektionen på Banverket Telenät. Och vår uppgift är att förse järnvägssektorn och järnvägsbolagen med telefoni. Det är mobiltelefoni och fast telefoni. Jag försöker jobba så närma verksamheter som möjligt för att aktivt kunna delta i det dagliga arbetet. Är det 2002? Nej, jag tror att investeringarna kanske blir i storleksordning som 2001. Är du kö här eller? Ja, han har suttit länge och snackat i telefon. Hörru du Pelle, är du färdig snart eller? Ja, vi kommer fortsätta installation, det är helt klart. Vi kommer att bygga en linje med bräcke. 13.57. Det är viktigt att vi ska lyckas på. Vi får väl ta och göra som jag sagt att vi kompletterar Övik med en 13.57 och 50.